Han är 40 meter hög och har en diameter av 35 meter. Och den är gjort i renbetong, grå betong, med en insida som är lite ljusare. Och jag tyckte att det saknade lite färgen. Den skogsstöda som finns i denna gigantiska arkitektur var intressant, och jag tyckte att jag skulle framkalla det på en bättre sätt. De har ljudsättat den, men jag tyckte att det räckte inte på något sätt. Det behövdes lite färgbrytning för att göra det lite gladare. Dels för att de är lite roligare. Jag heter Fredrik Gerhjart, jag är konstnär och flyttade till Sverige 86. Jag var intresserad av design och andra konstarter. Storleken kring placering, så jag började fundera vad ska jag göra på det vattentornet. Och då plötsligt kom idén att den gigantiska formen på mina lite grann sådana jättetrollar på något sätt. Och själva formen av vattentunneln liknade också svampen också. Och då kopplingen gick snabbt och det gjordes omedelbart att det var klart att det var någon trollfamilj som skulle gå och leka omkring. Eller ädra. Då jag kallade de vattentunnsplatser, så sakrala platser i min saga